Hej, jag vill hälsa dig välkommen Carl Gustav Andrén till den här intervjun som vi gör med anledning av att du har skrivit en bok om svenska universitet i utveckling sedan 1940. Visioner, vägval och verkligheter heter den. 1940-41. Var var du då och hur såg Lunds universitet och svenska universitet ut då? Jag var alltså i Lund. Jag hade tagit studenten på Katedralskolan och började hösten 1941 vid Lunds universitet. Då var det ett universitet som inte var större än 2300 studenter, att jämföras med dagens 47 000. Det var också ett universitet som var isolerat från omvärlden. Tidigare hade man ju haft mycket besök utifrån, men det kom under de första under de fem åren, från 1940-41 fram till 1945, kom det inte några utländska besök till universitetet. Och jag minns fortfarande den första gången jag var med om en föreläsning. Det var en professor från Paris som hade kommit upp och föreläste för oss. Vi var ju vana att läsa språk. Vi hade kurslitteratur på tyska, engelska och franska. Men vi var inte vana att avlyssna. Och jag tror inte jag kommer ihåg särskilt mycket. Jag tror inte heller jag begrep så mycket av vad han sa. För han talade kanske inte den bästa engelska eftersom han kom från Ryssland och hade lärt sig franska och sen skulle tala engelska. Mm. Och man kan ju säga också när man ser på undervisningen idag, den är så annorlunda än när jag gick på den till exempel 40-talet. Mm. Då fanns ju inte de här olika tekniska hjälpen. Det fanns ju ingenting på den digitala sidan. Nej. Och idag har man ju helt andra möjligheter att lägga upp. Och vi hade ju föreläsningar som egentligen var att vi skulle skriva ner och tentera på det på det viset. Mm. Idag behöver man ju en undervisning som är mycket mer problemupplagd och probleminriktad. Och det har ju kommit till under årens lopp. Mm. Och det måste man ta hänsyn till när man bygger upp undervisningen om vad egentligen som behövs. Mm. Därför att det behövs ju fler lärare om man ska ha en probleminriktad. Det vill säga mindre grupper och därmed fler lärare. Man kan ju gå in på nätet idag och få väldigt fina kurser från USA, de främsta universiteten. Mm. Det som kommer att behövas, det är naturligtvis en lärarkontakt på basnivån. Mm. För att sitta alldeles ensam och hålla på med det här, det är nog inte att rekommendera. Men jag skulle inte hålla för otroligt att man kommer att få se undervisningar nu som läggs upp så att ett universitet blir specialist. Sera sig på att göra vissa sådana här kurser och de andra köper dem, använder dem och har en undervisning i anslutning till dem. Mm. Där man alltså själv inte ger den kursen. Nej. Det är redan så i USA på flera ställen. Alltså man har någon slags seminarier och examination och sånt där, men inte... Ja. Och då får man ju verkligen ett internationellt universitet. Ja, ja. Om man tittar framåt nu. Är du orolig för vad som ska hända med högre utbildning, med universitetets idé? Nej, egentligen inte. Jag tror att det kommer nya idéer. Man kan väl säga att universiteten och högskolorna idag, de står naturligtvis inför stora problem med hur de ska utvecklas överhuvudtaget. Men de har ju haft en enorm förmåga att överleva mest turbulenta tider under århundradenas lopp, så jag tror de kommer att överleva här också. Ja. Men att man måste vara försiktig med vissa saker och att man måste börja... Man arbetar ju mycket över gränserna idag och det man ska göra det är naturligtvis att underlätta det arbetet. Mm. Så att det blir lättare att arbeta över gränser. Nu talar du om både inom ett universitet och mellan universitet och omvärlden. Ja visst. Mm. Inom universiteten själva och mellan dem också. Men och även med andra än universitet kanske? Och även utanför, ja. Mm. Ja, det tror jag. Ja. För det är ju rätt naturligt. Man har ju de här... Alltså universiteten har ju sin frihet. Och den kan man diskutera mycket. Jag föreläste om just det här med friheten, att universiteten har alltid varit fria och universiteten har alltid varit bundna. Ja, ja, både och. Det har alltid funnits, det har alltid varit en spänning mellan det här om friheten. Idag kan man ju säga att visst, man får välja vilka objekt man vill att forska på, men om man ska ha pengar till det,
Ja, då tittar man naturligtvis snegla på vad säger forskningsråden att de vill satsa på. Då söker man inom det och därmed blir det en styrning. Mm. Så att visst har det varit frihet, men det har varit styrning samtidigt och det har alltid förekommit. Mm. Finns Lunds universitet om 150 år? Ja, det tror jag. Ja. Det är jag nästan övertygad om. Alltså, man kommer att behöva dem. Kommer att se annorlunda ut. Strukturellt säkert anpassat på ett annat sätt. Storleksmässigt, ja, det vet man inte. Det är så svårt att sia om framtiden på det området. Vi kan bara tänka på 70-talet när man ville bygga ut här där Tekniska högskolan, utanför Tekniska högskolan, där Ideon ligger. Då sa man att universitetet kommer inte bygga någonting på 25 år. Tack så mycket.